Så tar det ju 10 minuter för oss en som för det. Tjenare! Hej. Ja, som ni såg på filmen innan så var vi ute och fiskade. Vi hade jättetrevligt. Abbe fick upp en jäkla massa såna här makrillar. De har tappat lite färg nu sen. De var mycket grönare förut. Mm. Nu har de legat i frysen lite för nu är det ju höst va? Då var det ju sommar och ja, vi har inte orkat laga alla fiskarna. Vi fick ju, vad var det? Vi fick 20 makrillar någonting. Mm. Så det blev ganska mycket filéer. Så idag tänkte vi ska göra potatismos, stekt panerad makrill. Det här blir gött. Ja. Då tar vi lite ägg. Du kan ta ströbröd i den där. Och så hälla i den formen där. Häll ut alltihopa. Hela paketet. Då tar jag ägg här, det är så svårt, det vill gärna komma skal. Ett litet knep om man får äggskal i, då tar man det andra äggskalet och tar bort skalet med. Så. Där har vi ett skal till. Ingen sopsurva. Är den här borta? Så. Ja, då tar vi en gaffel. Gafflar vi. Gafflar till ägget lite. Där har vi ströbröd. Gör vi som så att vi saltar i ströbrödet direkt. Så, kör vi lite vitpeppar. Och lite svartpeppar. Så har vi det redan kryddat och klart. Och sen mix. Så.
Och sen tar vi fisken. Jag skulle ha haft en pincett. Ja. Ah, jag gör så här. Det får bli lite sörligt. Loppar vi ner dem i ägget. Vänder dem i ströbrödet. Ja, det är ju snabbt och enkelt det här. Väldigt enkel mat. När vi kom i land så gjorde vi fish and chips fast med makrill då. Det var kanske inte den godaste fish and chipsen vi har gjort, men det funkade. Det funkade där med. Mamma var inte så glad. Men vi åt ju i alla fall upp där vi skulle. Så vi gjorde så här nästa gång, då panerade vi det så här. Det blev ju mycket godare. Jo. Du har ju tjatat om makrill den här sommaren. Ja, men du har förätit dig på dig. Det har blivit för mycket. Då vill jag, vi skulle göra något. Ja. För mycket har du goda. Ja. Mycket ben, annars ska jag gärna. Ja, det är lite mycket ben, men det får vi leva med. Man får spotta ut lite. Klassiker. Och precis. Nu är vi snart klara med det här. Det är tur att vi inte gör friterad korv idag. Ja, friterad korv. Ja. Ja, är det gött tror du? Det har jag sett på TikTok att de har gjort. Ja, det har jag sett. Jag försökte göra i köket också. Ja, ja du gjorde det va? Ja, det blev ju sådär. Det blev ju sådär. Så, då har vi panerat makrillarna. Då ska jag gå och skölja av mina fingrar bara. Mm. Och vi kollar till potatis i den här vackra med, så det där blir överkok. Ja, vi är hemma ut potatismos. Ja. Men har du en spis på den här? Ja. Den här är ju bara mer fantastisk. Vi har uppgraderat våran grill lite. Som ni ser så har vi byggt ut köket lite också. Det har blivit så bra här. Nu höjer vi upp stekhällen lite. Så. Och så tar vi. Ja, den är varm. Och lite smör. Butter. Ja, det kanske var överdrivet. Där någonstans. Håll dig närmare här. När det trillar så kanske det trillar i. Så. Som popcorn nu. Ja, det blir just med smöreffekt. Så. Som popcorn med popcorn. Som popcorn har fått på tidningen. Ja, precis. Smör lite här åt. Så. De här går väldigt fort att steka nu. Fina fisken det här. Åh vad gött det puttrar. Lite mer smör där. Det rinner ner så gött där för dem. Gärna på potatsen. Potatsen har vi här borta. Den kan gå lite till. Potatis. Potatisen.
väldigt enkel rätt, det är inte mycket att göra. Lite ströbröd. Salt och peppar. Kör lite extra salt på igen. Lite vitpeppar. Jag blåste åt sidan. Eller vad tror du? Ja. Ja. Så, han somnar, du vet, han har varit i skolan idag. Jag är i skolan varje dag. Ja. Ja, det hoppas jag. Annars slutar du som din pappa. Youtuber. Ja, youtuber på heltid. Så säger han inte, han är ju bara på helgerna. Ja, väldigt lättlagat faktiskt. Det är väldigt krispigt. Väldigt krispigt. Sötter på ansiktet. Jag vet inte att det är mysigt. Gäller att vara försiktig. Så, nu stänger vi av den. Och där häller vi av potatisen. Inte flit. Nej. Tystigt. Vi skulle ha haft avlopp här ute så vi hade kunnat... Så har du den här, eller? Har du den här? Då mosar du potatisen. Så, och så ska vi ha i lite. Nu har jag fått lite kött på mjölk till det där. Då har vi en klick smör. Vänta lite då. Då har vi en klick smör till. Och ytterligare en klick smör. Då får vi ett gott mos. Då får det smälta med där. Nu är våra fiskar färdiga här med. Så. Lägg upp dem på sidan här. Går de på lite efter här med. Och vänta lite, ta det isiga av dig. Ta det lugnt. Jag tar lugnt. Du behöver inte välta huset. Jag tar det lugnt. Nu får du inte slå så hårt, för nu får du vara lite mer försiktig. Så. Ja, lite vitpeppar i moset. Inget salt. En, två, tre. Då kommer salt. Och så lite salt. Då får vi ett fantastiskt mos. Så. Oj, det blev lite väl. Ska jag titta en gång? Det blir fint det här. Perfekt, kan du ta lite till? Fisk. Vitrin. Och så har vi lite lingon också till detta. Det är ju suveränt. Här får du bestick. Här har du bestick. Så. Smaklig spis då, Abbe. Jag hoppas det här var lika gott som förra gången. Ja, det var gött.
Jeg smaker jo helt klart makrill. Helt perfekt. Perfekt. Så. Gillar ni det ni såg så glöm inte att ge en tumme upp. Och glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så syns vi snart igen i en annan film. Ha det bra så länge. Hejdå. Hejdå. Ja, det är lite synd med benen nu. Men det är jävligt. Det får vi leva med.